matchen är igång. Sista matchen här i Svenska Cupen före det att gruppspelet tar vid. Gruppspelet som ni ju vet spelas tidigt nästkommande år. Ut mot Bengtsson, se om han kan utmana och ta sig in mot straffområdet till igen. Leo Bengtsson med inlägget mot den bortre delen och där är det 1-0 för Hammarby. Nikola Djurgic. Efter fint, fint förarbete. Ja, han gör det riktigt bra här, Leo Bengtsson. Och inlägget är perfekt. Perfekt på pannan. Nikola Djurgic. Hammarby vinner tillbaka den. Djurgic kanske kan avlossa på nytt. Spelar den vidare istället och det är 2-0 för Hammarby. Mojo Tankovic ökar på. Började på det där sättet när Bojanic var stark, vann tillbaks bollen och så blir han ju väldigt ensam och enkelt kan han bredsida in 2-0. Ja, en fin passning fram här längs höger sidan och de fortsätter. Två passningsalternativ finns där framför mål. Bollen passerar samtliga och passerar. Messi. Ja, få fram den här bollen. Här kan det bli en bra chans och det är väldigt, väldigt nära för Assam. Och det är straff. Det är straff för Luleå. Och ett gult kort på Rickard Magyar. Och han sätter den mycket säkert och IFK Luleå reducerar. Bojanic, han slutar spela där Bojanic. Och så är det ett jätteläge för Aric Nouri. Bojanic, Tankovic och så fram till Solheim som spelar vidare. Och där är det Vidgren som skjuter och det var ju som upplagt för 3-1 för Hammarby. Här kan det bli farligt igen. Djurgic finns där framför mål. Och ja, det blir inte mål för Leo Bengtsson. Jättefin rensning. Provar ett längre försök där upp mot Gullsten. Kommer en boll sen åt andra hållet då. Flaggan hålls nere. Och då är det 3-1 för Hammarby. Alexander Kacaniklic. Vidgren. Och där är matchen slut. Hammarby vinner planenligt här mot Division 2 motstånd. Vinner med 3-1 på Skogsvallen och avancerar till Svenska Cupens gruppspel.